den vän som jag har kär. Det gick ju rätt bra. Det kanske var tänkt om vi fick bli i skjorten. När vi får en sidan berg. Får jag komma till dig då? Och på ditt håll läsa saga ut i dina ögonblå. Alla skogens fåglar fåglar och lyckan till där i våras ibland berget hos den vän som... Det är onsdag när jag spelar in det här till videon som kommer postas lite senare idag. I helgen hade vi husbilsträff igen. Det var den sjätte träffen jag anordnade på, och nu var vi för tredje gången tillbaka på Stora Ekeberg. Alltså det är som perfekt plats för oss att vara där, så att vi kommer att återvända. Men jag passar på att nämna redan nu. Jag har ju ordnat 2 träffar per år. Men nu har jag bestämt mig för bara ordna en. För det är ju så många andra som har börjat att ordna träffar sedan jag startade det här. Så att jag tycker, jag vill inte vara med och slåss om datum. Så nästa gång det blir husbilsträff med mig, husbilsannika. Jag har nu med en egen tröja. Den finns inte att köpa till någon annan. Det är bara min. Så nästa träff kommer vara sista helgen i augusti 2024. På samma plats, Stora Ekeberg. Det var en alltså magisk helg. Drygt 100 bilar trotsade ösregnet. Men vi hade som vansinnig tur så att varje kväll så slutade det regna. För det viktigaste på de här träffarna är ju faktiskt eldarna på kvällen. På dagarna gör vi inte mycket. Vi umgås, vi hänger med varandra. Och i år var det väldigt många som var ute och plockade svamp. Kassevis med kantareller. Men vi gör inte mycket på dagarna. Men vi eldar på kvällarna. Och 2 kvällar blev det. Jag håller inte ordning på dagarna här. Så underhöll Julle med sin gitarr. Alltså det är så trevligt att han vill det. Och sista kvällen var det Plåtis Tobbe som hade sin livesändning. Och underhöll. Så att det är härliga, härliga kvällar. Jag var inte riktigt så närvarande denna träffen. För jag hade lite att fixa med inför lördagen när jag skulle ha min stora release-dag för boken. Så att jag var iväg en hel del så att, och jag kunde inte stå och ta emot alla. Men alltså, jag har världens bästa följare som kommer på träffarna. Alla har frågat om de kan hjälpa till. Jättemånga har kunnat hjälpa till. Alltså jag kan inte rabbla upp alla namn här på all den hjälpen jag fick. Men självklart måste jag ju säga Ove. Alltså utan honom hade det inte blivit några träffar. Och Kickan, Oves fru som nu hade styrt upp allting med snittarna som vi skulle ha på eftermiddagen där när jag hade releasat. Alla kunde få lite snittar. Så att hon var inköpschef och receptmakare. Sen var vi ett helt gäng som kom dit och hjälpte till att göra alla. Så vi fick en liksom fabrik där. Och tack David som äger Stora Ekeberg att vi fick låna hela huset. Vi kunde ju vara i köket och göra alla snittar. Vi fick vara i den vackra salen och ha själva festen. Och på lördag förmiddag när vi brukar ha våran loppis och försäljning av olika grejer man har gjort. Så regnade. Men då kunde vi vara i matsalen som tillhör vandrarhemmet. Så, alltså, det är ett perfekt ställe att vara på i alla fall.
Jag har, i och med att jag hade lite annat att pyssla med, inte filmat så mycket. Men jag är säker på att det kommer komma upp videos från själva träffen. Det är ju många som har en YouTube-kanal som var där. Ska vi se. Ja. Jag försöker komma ihåg vilka alla var och skriva i videobeskrivningen här. Så att det kommer säkert videos. Men, och jag ville, kunde ju inte ens filma på min egen release. För att jag var ju upptagen med att prata och skriva och alltså, och bara var, alltså jag rysningar hela dagen. Jag var så himla spidad och lycklig. För att det var så fantastiskt kul. Thomas på vår Thomas Husbys kanal. Han höll i min kamera. Tack Thomas. Och filmade på releasen. Så att ni får följa med en liten stund. Ja, han var jättesnäll och filmade massor. Men jag kommer klippa ganska hårt till det och lägga lite musik på. Så ni kan i alla fall uppleva stämningen vi hade under de där timmarna. Och jag signerade allt vad jag kunde. Det är ju ny erfarenhet för mig. Jag har aldrig gjort det här. Men ni som var där, tack, tack, tack. Och tack återigen för alla som hjälpte till. Och tack alla ni som skickade via Instagram massa grattishälsningar. Ja, ni förstår inte. Ni kan nog inte ana hur vansinnigt glad jag är för allt detta. Det är liksom, jag försöker andas nu. Jag försöker alltså verkligen leva i detta nuet. För det här kommer jag aldrig mer få uppleva. Alltså inte det här första gången känslan. För jag vill ju skriva mer böcker. Och så, det blir säkert en, förhoppningsvis en vana. Men nu är det nytt och det är spännande. Och det är fantastiskt att jag bara försöker andas och bara vara lycklig varje, tacksam och lycklig. Och det är jag verkligen. Och vet ni vad? Nu på onsdag den 6 september, då släpps ju boken. Alltså den finns ju inte att köpa ännu ute i handeln. Det kommer ju släppas på alla Adlibris och Akademibokhandeln och Bokus och allt vad det heter. Och i vanliga bokhandeln också, på vissa ställen i alla fall. Men den dagen när det är boksläpp den 6 september så får ni slå på TV4. Nyhetsmorgon 8:45. Då får jag komma dit. Alltså, jag kan inte ta in hur glad jag är för det. Alltså jag tycker det ska bli jättekul att få vara med i direktsändning på TV. Jag är inte det minsta nervös ännu. Men jag blir väl kanske det. Jag har aldrig upplevt något liknande. Jag bara tycker det ska bli så superkul. Så om du vill så får du gärna titta på TV, på TV4 då på den onsdag. Och den onsdagen börjar ju också Elmia, husbilsmässan. Så att jag kommer åka ner och ställa upp min husbil där och göra ordning allting på måndag. Ta tåget ifrån Jönköping på tisdag eftermiddag. För att åka upp och träffa förlaget och vi ska ut och fira och äta middag. Det ska bli så kul. Och sen TV då på onsdag förmiddag. Sen tar jag tåget direkt tillbaka. Så att jag kommer vara, om tåget inte är försenat, 16:30 tillbaka i Jönköping på mässan. Men om du är på mässan på onsdagen så kommer min kompis Kristoffer, det är han som är min moderator och intervjuar mig här på releasen. Han kommer vara här i husbilen och ha tillgång till alla böckerna som ni kan köpa om ni vill. Den blir ju inte signerade då, men den finns att köpa i alla fall. Sen kommer jag. Och är du kvar då på kvällen så kommer boken och så signerar jag då. Nej, det här, jag ska inte prata så himla länge nu. Utan ni får hänga med mig på releasefest helt enkelt. Och återigen tack Thomas Utbys kanal för att du filmade åt mig.
ni höra mig? Hallå? Hörs jag längst bak också? Okej, vi gör vad vi kan med ljudet här. Jag tror att vi får ha lite tystnad så att vi som pratar hörs. Tack. Hej på er alla. Och varmt välkomna till denna bokreleasefest. Innan vi drar igång med någonting intressant så kommer det lite information. Vi tar det först så det är överstyrkt. Alfa, som ni säkert alla har sett, så stödjer ju Annika hjälp till här med Alfas verksamhet. Och av en händelse så råkar Alfas... Titta! Jo, vi ser en bild! Gloria är Alfas grundare, ledare och 90% av medlemmarna. Så fick jag välkomna Annika med. Nu har du skrivit och gett ut din första egna bok, hur känns det? Jag bara ryser, alltså jag är så tacksam. Jag hade aldrig fått ge ut den här boken om inte ni fanns. För att jag har följare på YouTube och Instagram. Det är klart att det lockar förlaget. Så de skrev ju till mig och frågade om jag vill ge ut en bok. Så tack! Det är bara därför jag vill fira den här dagen med er. Det känns så kul och nu hoppas jag att vi säljer skjortan så jag får fortsätta skriva böcker för det var det roligaste jag gjort. Thank you.
Gotlands raka landet, det tillhör dig och mig. Jag försöker med en vän som sjunger gärna mig om du...